Tja och välkomna till en helt ny video här på kanalen. Och idag så sitter vi i, vi sitter på mitt main-konto. Och alltså jag har, alltså det är nice. Det har kommit ett nytt Team of the Week, jag tänkte att vi skulle checka in det. Först av allt så tänkte jag att vi skulle kolla in den. Sen har vi liksom nya tillgängliga belöningar. Vi har lite väl med, alltså vi har lite att göra idag. Så vi ska börja med att kolla in Team of the Week, det är det jag tänker att vi ska göra. Så här har vi första line. Åh men det är bara, jag trodde det bara var Oilers. Men vi har McDavid, vi har Dreisaitl 95 rated, alltså nu börjar ju bli. Vem är första 99 kortet? Vem är det? Ni får gärna kommentera det, vem tror ni? Sen har vi Van Riemsdyk, den är fin. Donskoj Perron jag tänker inte ens försöka på hans namn. Bastian, vi har Sad, vi har Hannes Björninen och Per Åslund. Alltså nu är team för, vad heter det då? Sverige till Glory, där har vi nytt kort kanske. Han kanske kan gå in. Vi har här backarna, ser helt okej ut ändå. Det är Hughes och Karlsson. Sen har vi Risto. Och sen så är det Barry, Lettner och Hintz. Säger ni att det är det fast i mål, alltså jag blir ledsen. Ja, vi har någonting. Och sen Demko. Ja, det var det Team of the Week. Alltså det var trevligt Team of the Week. Det var inget, var det några nya primetime kort? Det har jag inte kollat än. Ska vi se primetime korten. Där har vi Pav. Vi har ingen från Sverige. Lite sad. Men ja. Det jag har gjort i alla fall. Vad har hänt här? Nej. Jag fick alla en såld. Men. Den där är tråkig. Jag trodde jag kunde få en såld. Ni kommer förstå vad jag menar. För att vi kommer gå igenom det alldeles strax. Jag ska inte in där. Jag tänkte att vi skulle börja med att vi ska ta belöningarna för. Jag körde mer, alltså jag lovar, varför jag kom, jag vet inte var jag kom, jag tror jag kom till platina tror jag kom, det var liksom såhär, jag kände inte för att köra klart hela, för att det jag gjorde det var att jag satsade väldigt mycket på att lägga på Sverige to Glory, så att där har jag lagt in, fått in lite mer coins nu, så att nu snackar vi, nu kommer vi att ha någon nice spelare sen, som vi ska köpa på måndag. Eller ja, på avsnittet på måndag. För mig blir det väl på söndag. Ska jag fixa det. Vi har den här. Nej, det är inte den. Alltså på riktigt. Börja inte, alltså försvinn inte i mitt pris. Är det något för köpa min, han ligger ute nu. Jag ska lägga ut min alltså. Men jag vill ha pengarna för den. Vad är han? Ja, så jag måste ju få min såld. Nej, just det, han är ju där inkorgen. Och här är han. Auktionera. Vad ska jag sälja han för? Startpris kanske för en, alltså så här 15 känns som ett startpris. Bra startpris. Och sen så gör man såhär 449. Nej, men jag tänker 19 9 9 5. Ser billigare ut. Ser så mycket billigare ut. Och sen lägger man på 6 timmar. För att jag vill se så att de kan bli såld. Sen har vi bonus. Det där är ändå nice. Vi löser in den. Ska vi se. Har vi fått coinsen än? Det har vi inte, va? Nej, det har vi inte. Så då backar vi. Ska vi se det. Har de kommit in än? Nej, det har de inte alls. Måste vi gå in i butiken typ och bara gå in här. Och sen gå ur. Yay, det funkar. Det brukar kunna funka så bra. 42 500 mynt. Vi dubblar alltså vad vi har. Vi har 80. Och kolla nu. Alltså om det har gått som planerat, mina vänner, så har vi en ny målvakt idag. Jag ska visa vem det är också. Och det här kortet, alltså jag är riktigt taggad på att skaffa det här kortet. Så jag kommer nog skaffa det. Och ni ser, jag är nere på 89 000. Jag vet inte, jag snackade om det. Men jag gjorde så att jag fick 3 gold collectibles. Och jag kommer visa laget varför också. Vi har kommit riktigt nice på laget nu. Vad var det jag ska göra? Vi ska gå så här blir det. Och sen är det
94 flashback, va? Exakt. Och sen är han en keeper. Och jag hoppas att han finns här. Ska se bara om jag hittar han. Där är han. Åh, oh, man. Jag skulle ha köpt han igår alltså. Alltså jag passar på att köpa han nu medan han är ändå på 62. Igår var han på 40 000. Den är ju seg. Man ska köpa han direkt egentligen. Men jag tror jag kommer gå på den här. Eller? Ska man gå på den här? Den är inte dålig alltså. Den är inte dålig. Han är ganska lång också. Det är det. Och jag behöver en ny keeper. Det är det. Jag vill ha en ny keeper. För Vassi han... Han är för seg. Alltså Vassi är för seg. Hans main kort. Alltså det är bra kort. Alltså Vassis original. Men alltså... Jag vet inte. Vi sparar den där lite. Vi sparar den på bara en liten stund. Jag köper den inte riktigt där. Men jag tänkte att jag skulle... Jag ska visa laget nu. Jag visar laget varför. Och sådana saker. Hur jag in och börjar tänka. Kolla, Rooney kan gå ut om ungefär dygn. Så jag måste köpa en ny center. Det är det. Så jag vet inte riktigt vad jag ska gå på för center. Den här platsen kommer liksom bli tom då. Vi har ju som vanligt Pasta. Vi har Nylander i första line. Sen så har vi i andra line har vi Phil Kessel. Vi har Mario Lemieux som behöver nedflytta dit bara. Sen har vi Jamie Benn. Det här var det. Jag skaffade det här Ben-kortet för att han hade Wingman eller Rote 2. Så att vi får in den. Men samtidigt här i tredje line så har vi Tyler Seguin, den har flyttat ner en line. Sen har vi Savard, den har också flyttat ner en line bara för Ronick. Sen har vi skaffat fantasy-kortet från Mark Stone. Jag gick istället på Mark Stone för att jag kände att den är så här. Den är mycket roligare. Alltså jag vill hellre gå på en forward än en back. Och Ronick, eller jag menar Mark Stone, han är en beast. Alltså jag kör han. Kolla, jag kör inte han i powerplay för överhuvudtaget. Alltså det skiter jag i. Men alltså kolla här. Lägg han i boxplay. Alltså det är det typ det bästa jag någonsin har gjort. Alltså vi har en kämpe som krigar för varje sekund, varje centimeter på hela banan. Och han täcker skott, han gör allting. Och det är så bra. Så att alltså jag kör ju. Jag har ju börjat suttit och här på powerplay och sånt. Så jag kör de flesta. Jag måste ju ha mina left-handers med för att vi ska kunna få direkt skotten. Så båda mina. Jag har bara typ. Alltså seriöst. Jag har knappt left-handers. Alltså jag har där. Jag har två. Ja, jag har två stycken. Det är de jag har. Och de blir ju liksom att de kommer in i powerplay. För de får vara där. Förut körde jag Rickardsson istället för Ben. Eftersom jag inte hade Ben. Jag hade tagit bort Ben ett tag och sånt. Så att ja. Det var lite så här tråkigt. Men ja. Så att jag kör de första linesen. Jag kör de här linen i powerplay. Den här linen i powerplay. Jag lånar ändå Rafael därifrån. Och sen kör vi många backar. Vi kör de här tre backarna. För det betyder att de här tre backarna har full energi när powerplayet är slut. Och även att jag har hela den här linen. Alltså den här linen är 100%. Så att den här kan gå in och kötta så fort powerplayet är slut. Om jag ska ha ett long powerplay eller någonting. Då är de här inne. Alltså så här, så att ni förstår. Och sen så fort powerplayet är slut då kommer de här in. Som kan fortfarande lägga ösen när hans spelare är slut liksom. Om ni förstår vad jag tänker. Och även den här linjen kommer kunna gå in. Rafael är väl lite den som är seg där. Men man kan ju slänga in. Det får se liksom hur det blir. Men och sen så kör jag även boxplay. Då kör jag inte någon av de så här första linesen. För att jag känner att när boxplay är slut då vill jag liksom ha chans direkt. Utifall tänk om så här, det är typ if. Det är 5 minuter kvar av perioden i tredje. Och så gör de mål på det powerplay de har. Då vill du liksom ha din första line ändå 100%. Alltså så mycket energi som möjligt. Och då kan de bara komma in liksom. Det är så jag tänker. Men ja. Jag vet inte. Ska jag köpa? Ska vi slösa alla coins på en keeper? Alltså nej. Den är jag inte jättetaggad på. Alltså Vassi, vi får tyvärr överleva med det ett tag till. För att alltså, vi har överlevt med han sen början av spelet. Alltså jag har... Hur många matcher har du spelat, min vän? 365. Ja.
Där har ni ju mina stats, alltså seriöst, jag har haft Vassi från början. 365 matcher stod det att jag hade spelat, jag ska bara kolla exakt här. Så får ni se mina stats, alltså det är inte kul alls att kolla på. Men jag har spelat... Okej, jag har 205 vinster, 193 förluster och 24 övertidsförluster. Amen, den är inte trevlig ändå. Ja, frågan är... Man kanske köper han, jag kanske köper han om Ben blir såld. Vi får se. Vänta, ska vi köra någon? Vi går in och kör lite ifrån. Kolla, även har jag fixat här i huttutmaningar. Så har jag fixat, det var de här jag gjorde. Nej, inte huttutmaningar. Jo, det satt jag med också igår. Alltså fy satan. Det var det värsta jag någonsin har gjort. Alltså jag mådde så psykiskt dåligt igår. Det var... det värsta jag någonsin varit med om, alltså på riktigt. Sista utmaningen i flashback, alltså flashback. Man skulle typ göra 3 mål eller vad det var. Alltså jag mådde så dåligt, för jag gjorde 2 mål konstant. Det var så jobbigt, men det var på Sverige till Glory Content, men ändå. Alltså jag mådde så dåligt. Det var det här sättet jag gjorde, man kan bara göra en gång, men ändå. Man får 3 gånger samma objekt för det här. Jag slösade ungefär kanske 40 000, så att alltså 40-50 000, alltså så här, för min del 50 000 lägga på 3 guld som objekt, det är alltså så här, det är nice, det är bra jobb, bra jobbat. Så att ja, här har ni, man kan ju ändå få NHL Choice NHL 94 goalie, och jag vet inte riktigt om det här är värt. Vi skulle kunna gå på den här och ändå få Hellback typ gratis istället. För att jag har ju, vi kan ju göra den, för jag kommer inte använda ikon, samla objekt, vi kan, där, ska vi se om vi har, så att det går. Vad är det då? Nej just det, nej det har jag inte, jag skojar bara, jag har inget. Den är tråkig, jag tänkte fel. Säkert samling, jag har ingen, nej det har jag inte. Det är tråkigt. Det är ruggigt tråkigt. Av auktionshuset, hur mycket kostar det? Jag bara ser hur mycket det kostar. 52. Alltså så här, de är dyra. De är dyra. 51. Det finns knappt för 49 liksom. Ja. Men det var ändå, alltså så här, jag vet inte om det är värt göra den. Alltså den här flashback-varianten. Alltså jag gillar dock den här updaten med flashback, alltså jag tycker den är riktigt trevlig. Det kommer ju en ny om, vad blir det? En vecka ungefär. Om en vecka, nästa fredag, så kommer den nya updaten och jag är ruggigt taggad på den. Alltså, jag vet liksom vad det blir. Och sådana saker. Men jag ska visa vad jag, som sagt, jag snackade förra fredagen om fantasykorten. Och det är nu så nu, varje månad från och med nu, så kommer de lägga till en ny sån här upgrade, så att tills de blir 99 ratade. Så att alltså, om ni inte redan har det, gör dem. För att kolla, för att få han 99 eller 93 ratad, så behöver vi Martinez, som seriöst går för typ 3k säkert. Ja, han gick för 10 nu, men det är bara för att han är ny. Men ändå, när ni väl kommer komma dit, så tror jag ändå att då kommer han gå för typ 3000. Här har vi en som också går för typ, alltså de går ju under 10 000. Alltså det är så här, det är ändå billigt. Den jag är på nu, jag ska få han i, jag har en 88, jag ska få en 89. Då finns det 2 varianter jag kan välja på, och det är just nu, jag tror jag kommer gå på den här. Jag får se, vi ska se auktionshuset, ska vi se här bara. De finns ju liksom inte, det är de här tröjorna som är jobbiga att få. Och jag frågan är om jag ska, måste göra en sån här alltså det här är så waste of spelare, men ändå. Nej, nu gick jag för långt. Här. Om ni gör den här, löser in 10 guldspelare. Eller 10 guldtröjor menar jag. Ska jag bara. Ja, men då är den kanske inte så nice. Eller väl. Frågan är, jag vill inte sälja den där. Den är lite tråkig att sälja. Eller har jag 2? Frågan är. De här kan jag sälja. Det är ingen tröja jag behöver här va? Nej. Så kolla bara så att jag inte har någon annan tröja istället för den. För den kan jag ändå, den är ändå rolig att ha. Ja, vi kollar, vi har Sabres här. Den kommer jag inte använda. Så, då skickar vi in den.
Då kan vi välja två tröjor. Då måste vi ändå se fullborda set. Yes. Då ska vi kolla exakt vilka tröjor det är vi behöver. Nej, nu gick vi in på fel spelare. Han är också nice att gå på. De jag tycker är typ bäst att gå på, det är de här två. Det är för min del. Alltså, jag tycker Stone och Makar är de man går på. Det är de jag går på i alla fall. Men jag börjar med Stone, känner jag. 89, då ska vi ha, kolla här. Där är han vanliga, alltså deras original tröjor. Eller så går vi på deras dom tröjor. Okej, då vet jag. Det är inga tröjor här också utifall man vill. Oh, Wheat Kings. Okej, då vet jag dem. De finns också för 90. 91 behöver vi. Behöver vi något tröjor där? Nej. Är det något tröjor för 92? Nej, okej. Då är det, då vet jag vilka tröjor det är vi har att välja på. Då går vi på inkorg. Oöppnade paket. Choice öppnar. Får vi se bara så här om vi har något tröjor. Vi får ju ändå Wheat Kings direkt alltså. Okej, vi har, det är ju alla tröjor här. Vi har Wheat Kings, jag vet inte. Jag går ju på dem vi ska ha. Så att frågan är om vi går på den. Och vad är den då? Det är de tröjorna jag behöver. Så vi går på dem. Bekräfta val, ja. Vi tar de två tröjorna. Hoppas vi behöver rätt tröjor nu. Annars gråter jag. Men nu har vi dem ändå. Det är nog, det är ju bra. Så att vi kan få en 89 rated istället. Mark Stone, den är trevlig. Så kan vi börja att förbereda den. Mark Stone 89. Exakt. Och sen behöver jag inte lägga in 88 ratade nu. För att den har jag liksom där. Så att när jag har Gold Collectible då. Men frågan är det inte en... Jag ska bara kolla det innan vi avslutar för idag. Videon börjar bli ganska lång. Jag bara sitter och tjatar. Jag hoppas att ni ändå uppskattar den här videon när... När jag sitter och bara pratar. Jag vet inte, är det så pass kul? Ni kan skriva det i kommentarerna. Nej, det är inte kul. Eller ja, det är jättekul. Det kan jag skriva i kommentarerna. Men jag tror ändå ni borde... Jag tycker... Det märks som att ni uppskattar dem ändå. Liksom. Jag ska kolla hur länge är det kvar på den här. Det är till 11 februari. Det är 7 dagar. Och om man kör det här. Jag tänker att jag kanske ska köra här nu. För då får vi ett konstarm objekt. Och då har vi... till Gold Collectibles. Ja, oh men okej, okay, jag ska nog göra det här så då får jag en 89 rated istället. Det är mycket roligare. Ja, men det var för allt från dagens video. Hoppas ni gillar den. Tryck gärna på tumme upp om ni inte redan gjort det. Lämna gärna en kommentar. Prenumerera om ni inte redan gjort det. Så syns vi i nästa video. Ha det gött. Hallå.